Hej och välkomna till dagens avsnitt av Datapodden. Mitt namn är Gustav Rengby. Och jag heter Konstantin. Och jag heter Niklas Bredberg. Välkommen tillbaka Niklas. Tack, det var länge sedan. Det var i somras. Mm. Jag kommer ihåg att du började med att säga att då är det ingen som annan som vill, alla är på semester och ja. Då hittar ni väl ingen annan. Nej. Nu är vi där igen. Ja. Mellandagarna. Ja, ska jag boka påsken och nästa sommar också? Det kan du göra. Jag kan ju passa på att boka midsommarafton också. Så det är avklarat. Precis. Då slår vi upp sillen här också. Ja, kommer inte dra med någon surströmming här då? För då går jag. Ja, nej, det kanske vi ska låta bli. Då får vi hitta då får vi spela in utomhus kanske. Mm, det är ingen luktpodd det här va? Nej, det är så bra grejer har vi inte. Vilken tur. Bra att du gör det tydligt här. Ja. Ja men toppen, vi har ju tre artiklar idag också och eftersom det är liksom sista dagen här, sista avsnittet för i år 2022, så blir det ju lite sådär att vi reflekterar över vad som har hänt under året också. Så det ska bli intressant och blicka framåt. Framförallt det som jag säger. Kanske mer framåt då, men lite, jag tittar bakåt lite och ni är väldigt framåt. Liksom tänker framåt här. Mm, det blir en bra arbetsfördelning. Niklas, ja. Ska du börja? Absolut. Vad har du för någon artikel? Jag har en undersökning från BARC, det här tyska organisationen som gör bland annat lite undersökningar och publicerar lite artiklar och sådär. De har nu gjort en ny då som de kallar för Top Business Intelligence Trends 2023. Och de har då över 1800 respondenter där från olika BI professionals. Och de följer trender. Och det här har de gjort senast 2019 också då. Så det finns lite trender på trenderna så att säga. Vilka går framåt och vilka går bakåt och så. De har rankat de här mellan 1 och 10 kan man säga. Och det är väl ungefär lite drygt ett 20-30-tal kanske. Och jag tycker vi kan väl hoppa in och se vilka som ligger i topp då. Och då är det etta ligger master data och datakvalitet. Tvåa ligger datadriven kultur. Och trea ligger data governance. Det är alltså prispallen på den här undersökningen. Härligt. Vad känner ni för de tre? Ja, det känns väldigt mycket som är samma. Datakvalitet. Mm. Sen när har inte det varit viktigt kan man säga. Ja. Åtminstone. Det är liksom, det är ju inte de stekheta orden heller kanske. Nej. De som kanske syns mest i rubriksättning och sådana saker. Mm. En avsaknad överhuvudtaget. Ett begrepp som har varit lite på, verkligen syns mycket. Data mesh. Det syns inte ens i den här, i deras. Nej. Överhuvudtaget. Nej, precis. De har lite andra begrepp. De har modernization av data warehouse och så. Men inte specifikt så på olika typer av arkitekturer och så. Nej. Men det är väl kanske också begrepp som kanske talar för någon form av mognad. Mm. Att man börjar titta på de här begreppen mer och mer. Mm. Ja, jag tyckte den var lite intressant också. Modernization of data warehouse. Mm. Så jag var inne och läste på vad de menar med det. Mm. För det känns som det skulle kunna vara något generellt. Bara att man sysslar med moderniseringar. Det kan man göra hela tiden eftersom det kommer en teknisk utveckling hela tiden. Mm. Men det de sa framförallt där innanför det. Så var det ju data warehouse automation. Mm. Som var hjärtat i det. Ja. Precis. Men är det här, de här BARC då, är det tyska bolag eller är det världsbolag eller är det? Jag faktiskt ser inte att det framgår av det här. Men jag skulle tro att det är världsbolag. Nej, jag hade också svårt att hitta, men det var 1900 eller något sånt där som hade varit med i alla fall. Så mycket kunde jag se. Precis, precis. Så är det. Ska vi gå vidare och se vad vi har mer då? Mm. Vi har ju en botten 3 också då.
Och då har vi decision automation, vi har mobile BI och vi har augmented analytics. Och ja, augmented analytics, har ni stött på det mycket i våra projekt och sådär? Det känns som ett önsketänkande men som inte riktigt funkar i verkligheten. Ja, jag vet inte riktigt vad som menas med det heller, får man väl säga. Vad ligger bakom det? Alltså, alla begrepp finns inte förklarade här, för den här rapporten är ju halvsläppt bara. Just det, bara. För det står coming soon på ganska mycket. Mm. Precis. Jag tolkar det ju som någon form av augmented reality-variant av analytics, helt enkelt. Ja, men är det lite så här, man går runt i stan och så får man upp massa staplar och diagram på hur bolagen går eller något sånt där. Precis, det är min tolkning också. Mm. Mm. Ja, det låter mer häftigt än vad det är liksom användbart. Men jag vet inte, kanske industrin eller något sånt där man har, går runt i en fabrik och ser analytics. Liksom, lagerhållning, man bara tittar på en hylla och så får man upp datan. Liksom, vad är det här? Hur mycket finns den av den? Är det beställt? Man kan ju tänka att det finns väldigt specifika användningsområden som kan vara bra, men rent sådär generellt för att komma högt upp på en sån här undersökning, det har man ju lite svårt att se. Och så hamnar den i botten också. Och där har vi ju det känns ju också taskigt av Bark då att göra enkäten innan och inte beskriva vad begreppet är. Så de har enkätsvaren då bara, nej det är klart, de har ju fått mer data. Kan misstänka. Precis. Men, det stoppar inte oss på den här podden. För vi var vanliga att luta oss på en svaga spekulerar. Grund. Vad sa nästa det var? Automated decision making. Ja, precis. Ja. Det tycker jag låter lite mer konstigt faktiskt. Att den befinner sig så långt ner. Det är väl ganska ofta ändå vi åtminstone integrerar data från våra dataplattformar in i operativa processer för att automatisera olika delar. Ja, det är helt sant. Men så hade du datakultur. Ja, var högt va? Den var högt uppe, precis. Den var med bland topp tre. Mm. Kanske att det liksom tar över, att det ska vara lite mer ändå att man ska bli rådgiven. Men det är i slutändan så är det någon som ändå tar människa. Beslutet. Mm. Då behövs en kultur istället för den där automatiserade. Ja, precis. Och så var det mobile BI där nere. Visst var det så för några år sedan tyckte man. Då trodde man att allt skulle bli mobilt på något sätt. Ja, och det var väldigt högt tryck på att hur ser dashboardet ut om jag tittar i mobilen? Mm. Det var ju oerhört viktigt när man tog ett beslut om en ny analyslösning. Mm. Men den får man kanske inte nu heller så ofta. Nej. Den frågan. Då uppfattar inte jag i alla fall att det är så efterfrågat. Sen kan det kanske också vara så att man bara förväntar sig att det ska fungera. För det är nog inte någon skillnad på det sättet. Man vill ju ändå kunna se datat i mobilen också. Mm. Men det är ingen som frågar om det. För man bara tar det som en självklarhet. Precis. Ska vi se vad som har hänt för stora förändringar sedan 2019 då? Ja, det gör vi. Och det som, för de här topp tre. De går framåt. De var i topp även 2019. Men de har också en positiv utveckling där kan man säga. Men om man tittar då lite grann i mitten av listan. Vilka som klättrar mycket. Så är det just Data Warehouse Modernization som du nämnde där Gustav. Men det är också Cloud for Data and Analytics. Så molnlösningar helt enkelt. En viktig prioritering då. Och den hade väldigt lågt innan. Alltså cloud-delen va? Ja. Alltså förvånansvärt lågt. Var var vi 2019? Det var ändå ganska tidigt på molnresan. Men det måste gått väldigt fort från att det är liksom en USP att vara i molnet till att det är liksom mainstream att du är i molnet. Det är, liksom, det är snarare att inte vilja att inte hamna efter. Att inte vara där. Men vänta. Det känns ju också som att de här master data, datadriven kultur och data governance är jätteviktiga. Sen är frågan om, är det verkligen det man sätter budgeten på? Är det man verkligen investerar i när det kommer till kritan? Mm.
då tror jag kanske det ändå är mer teknik och få in data och så vidare som man lägger mycket pengar på. Kanske det tvingas fram liksom av att det blir mer akut, men man känner liksom att man kommer efter mer och mer med datakvalitet, och därför så är det högt på agendan ändå. Liksom. Men att man kanske bygger en teknisk skuld som man vill bli av med. Och de som tappar då, Mobile BI har vi nämnt. Sen har de en trend som de kallar då för data preparation by business users. Som en trend som har tappat väldigt mycket och som var betydligt högre 2019. Då. Och det där är ju väldigt intressant att se var landar det här med liksom verksamhetens roll i BI. Hur self-service BI till exempel, den ligger ju relativt högt här. Så det enligt den här trenden ska ju då verksamheten hålla på med. Men de ska uppenbarligen inte preppa data då, om man får lita på de här trenderna. Det var inget bra liksom när verksamheten var inne själva och grävde. Där drar vi gränsen. Ja. Det känns väl ganska rimligt också någonstans. Sen finns det ju såklart även olika nivåer på kompetens hos verksamheten. Det finns olika typer av verktyg. Man tänker sig också att har att göra med mängden data, så att vi har med större, att man arbetar med större datamängder och det inte finns samma möjlighet att liksom preppa den, att liksom tvätta den innan. Utan nu är det liksom miljarder med transaktioner och så här som ska in, och det måste göras maskinellt, för det går inte på något annat sätt. Och det kan ha en påverkan att det inte blir samma tryck på preppingen liksom. Och ännu mer svårt då för... Ja, det blir ju i princip omöjligt. Det går ju inte att öppna varenda transaktion och titta på den liksom, i princip. En sista notering där. De här tappar inte jättemycket, men det är ändå noterbart tycker jag att de tappar. Och det är Advanced Analytics, Machine Learning och AI går lite grann neråt sedan 2019. Det är också kanske lite förvånande. Men det kanske är lite grann att hypen har lagt sig och verkligheten har kommit ikapp. Ja. Man har hittat sina business case, men det är inte så att det är hela förändringen. Så att säga. Nej, jag tycker överhuvudtaget att datakvaliteten ligger överst. Jag hittar inte någon information om vem som har gjort den här. Men det känns som det kanske är då också ofta data... gruppen, BI-managern och sånt där, som har gjort den här, svarat på de här enkätfrågorna. Det är ganska tekniska frågor, får man ju känslan av. Ja. Och då fattar man också att de personerna är ju ganska, de är inriktade på det där också, på den typen av frågor. Precis. De kallar ju dem för BI-professionals i alla fall. Ja, just det. Sen skriver de då en sammanfattning om det här då, och det är liksom att den övergripande bilden är att bolagen nu fokuserar på att säkra och hantera datat innan de går vidare med avancerade metoder och tekniker. Det låter klokt. Ja, du hade inte behövt den här undersökningen för att dra den slutet. Ja, det är alltid skönt när de bekräftar det man redan tycker. Ja, det var egentligen det hela då. Ja, en bra artikel. Den var ju ganska snygga de där diagrammen också. Om man vill gå och kika på hur förändringen sett ut. Så kolla i artikeln. Skit i siffrorna, det är vackra grafer. Ja, men det är coola linjer och sådär som man kan kika på. Ja, och så kommer det som sagt vara gradvis att släppas mer här som jag förstår det då. Ja, just det. Vi får vänta med den där förklaringen på vilket begrepp var det nu här som vi sa. Den tar vi till påsk då när det kommer tillbaka igen. Ja, precis. Surströmmingsskivan. Det är en bra påsk. Påskägg. Ska vi köra vidare då med en liten nyhet då från december? Så jag tar över ordet här med min artikel. Och då är det från getmanta.com. Så kommer det upp en nyhet här från 6 december.
Och rubriken är Alteryx Ventures announces strategic investment in Manta. Och då kan man fråga sig vad det här rör sig om då. Och det är ju så enkelt som att Alteryx Ventures gör en strategisk investering i bolaget Manta. Och Manta är ett data lineage-bolag som hjälper företag att få översikt över en komplex datamiljö. Och det gör de genom att skanna datamiljön automatiskt. Och så bygger Manta då upp en karta över dataflöden och presenterar det här. Både i ett eget då grafiskt gränssnitt, men också att man kan komma åt det här via andra kanaler, säger de. Och det ska kunna användas både av tekniker och affärsanvändare. Ska kunna få nytta av den här data lineage-verktyget då. Och så kanske några frågar sig, men vad är Alteryx Ventures? Alteryx Ventures är en del av Alteryx. Deras liksom organisation då för att göra investeringar i bolag runt Alteryx-produkten kan man väl säga. I andra bolag. Kanske som en grund för också att köpa upp bolag, jag vet inte. Jag spekulerar vilt. Men Alteryx är ett företag som arbetar inom, de säger här att de arbetar inom demokratisering av analys och data. Det är bra också ett sånt ord som vi sett dyker upp som en trendspaning, just demokratiseringen där. Och det gör de via sin Analytics Automation Platform. Så inom den här plattformen har man verktyg för att leverera enkla då end-to-end automation. Inom data engineering, analys, rapportering, maskininlärning och data science. Och de har över 8000 kunder i världen som använder Alteryx då. Så det är ju ett analysverktyg som gör så att man kan, ja men det är ett grafiskt gränssnitt får man säga. Enkelt att jobba för affärsanvändare att göra en del dataanalyser då. Och kanske lite data prep här som var på nedgång. Aha, det är kanske för att de inte har tillräckligt bra verktyg. De kanske behöver Alteryx. Mm. Mm. Och vi har här Jay Henderson som är SVP över product management på Alteryx. Han säger att de är väldigt glada att arbeta med Manta för att hjälpa då företaget att skapa synlighet i sina datamiljöer. Och de ser det här som att de här båda företagen då, Alteryx och Manta, delar en mission att möjliggöra analys på stor skala. Och där ser man att Manta Data Lineage Platform kommer vara en stark partner för våra kunder som söker effektivt öka sin analytiska då förmåga i sina arbetsteam. Vi har en kommentar också här i den här lilla pressreleasen från Thomas Kratke som är CEO och founder på Manta. Han säger det att data lineage håller på att bli en hörnsten i en modern datastrategi. Och är i kärnan av avancerade koncept som data fabric. Som möjliggör verksamheter att fullt ut operationalisera data och öka verksamhetens interna produktivitet. Och så säger han det också att de är glada över att över det här Alteryx-partnerskapet som avancerar deras egna innovation och ökar stödet för deras växande kundbas då. Ja, så att Alteryx har gått in och investerar då i den här data lineage-toolet. Så det är egentligen pressreleasen vad den gäller. Står det ingenting om vad de har för planer för det här? Kommer de leva som två separata produkter eller har de några andra planer? Ja, det står väl ungefär så här. Det är inte så där att de ska köpa upp. Men det finns, om man läser det här så tycker jag ändå kommentarerna låter lite så där att det är ett första steg. Men man vet ju aldrig. Mm. Det kanske bara blir en investering på något sätt. Ja, för det är ju flera bolag som har den här strategin. Både som Snowflake och Databricks och sådär, men det är mycket för att liksom bredda ekosystemet runt. Mm. Så att det ändå fortfarande är separata produkter, men man säkrar någon form av samarbete eller kompatibilitet liksom mellan de olika systemen. Ja, precis. Men har inte Alteryx redan någon lineage-funktion sedan tidigare?
Ja, kanske inte på det här sättet i alla fall. Nej. Kan jag misstänka då. Jag vågar inte säga säkert. Men man får nog en bra översikt över vad man gör i Alteryx. Mm. I Alteryx liksom. Men det här gäller ju datakällorna bakom. Jag vet inte om de har någonting där. Kanske. Datakällorna bakom, ja. Jag tycker ändå att det var roligt för att nu sitter vi här sista avsnittet för året och så tar man och reflekterar över vad vi har pratat om tidigare. Och ett av de avsnitten som vi gick in för kanske ett halvår sedan eller något sånt där och pratade om, det var ju när Gartner förklarade data mesh som dött som liksom begrepp. Och då tog de upp, Gartner tog upp att ja, men data fabric är liksom alternativet, det är det som kommer vara det viktiga begreppet framåt. Det liksom gör samma sak. Det tycker jag är roligt. För där har man ändå inte sett så mycket om just data fabric. Det nämns inte så ofta. Och det har inte alls samma star glow som data mesh. Utan data mesh nämns ju väldigt mycket. Men nu dök det upp helt plötsligt här. I en artikel här. Så dyker ju data fabric upp här. I den här. Jag tycker det var roligt också för vi var på en sån här marknadsaktivitetskväll här på Snowflake. Där de också frågade publiken om man kände till just data mesh och sen om data fabric. Så på en vecka här så har jag läst om data fabric som har dykt upp på två ställen. Så är det en trend? Den finns inte med på Barks lista. Nej, den fanns inte med där. Men inte data mesh heller. Nej. Så att, ja. Ja, men fler verkar nämna det. Jag sökte lite, googlade. Och annars så är det ju de som har tagit till sig här och ligger överst på Google-listan bland produktbolag och sådär. Så är det IBM, Tibco och Informatica som dyker upp på min Google i alla fall då. Om man söker på data fabric. Så de verkar ha gått in. Förut så vet jag, då hittade jag Talend pratade också om data fabric. Då låg den överst för ett halvår sedan. Så det är lite spännande att se. Google är väl sådär att det kan bero på min egen Google history kanske. Mm. Men testa gärna och se vad ni får upp. Det dyker bara upp BI-grejer när du googlar. Är det så? Absolut, absolut. Endast. Vad jag än söker på liksom, så blir det bara data fabric och sånt där. Har ni några kommentarer? Någonting ni tänkte på? Är de stora de här? Har de en stor kundbas? Vet du någonting om det? Jag vet inte. Alteryx är inte någon jättespelare heller om man jämför med de här storbolagen. Kollar lite, de omsätter ju en halv miljard tror jag dollar. Mm. Så det blir väl 5 miljarder. SEK ungefär. Mm, mm. Så jag antar att de är mindre än så i alla fall. Mm, men, och som så vet vi, just den här typen av data catalog, data lineage, här har det varit enormt många bolag. Mm. Så kanske naturligt också att man ser att det sker en konsolidering här. Mm, mm. På den marknaden lite grann. Mm. Spännande. Ja men verkligen. Men då fick jag in lite reflektioner här om vad som har hänt också. Det pratade vi om att det skulle vara kul att ha lite. Nu har vi fått in i alla fall kopplingen här till data mesh döden på flera ställen här. Bark som vägrar. Benämner det inte ens. Och Manta då som också har tagit till sig begreppet data fabric och pratar om det. Men vi kanske får ta upp det här lite mer i podden framöver. Data fabric. Ja. Det borde. För det har, vi har egentligen inte tagit upp någon definition eller någonting i stort sett. Utan vi har ju bara pratat om vad. Ja men vi gör en liten cliffhanger där. Och så återkommer vi till det nästa år. Vi får hitta någon, liksom någon nyhet som har med någon som gör någonting med ett data fabric också. Det skulle vara kul. Mm. Och har du som kära lyssnare något tips om det så får du gärna mejla in det. Så vi får. Eller kontakta på LinkedIn. Till mig, Konstantin. Eller Niklas. Mm. Det går alldeles utmärkt. Om det är semestertiden. Om det är semestertider, hör av er till Niklas. Ska vi gå vidare? Vi går vidare. Och jag ska också blicka framåt lite grann här. Titta i spåkulan in i 2023. Vad som står runt hörnet. Och
den artikeln som jag läst heter What will be cool in 2023? Och här tar de upp att vi de senaste åren har sett drivande faktorer i tillväxten komma från performancehöjande arkitektur, delvis open source och out of the box solutions. Men 2023 så kommer det vara ökat fokus på användarupplevelsen som kommer bli topprio. Likaså en framväxt av en någon kind of industristandard för open source lakehouse att ta form. Och open source SaaS som software as a service som skiftar mot open source som managed services. Så det här handlar väldigt mycket om open source och de nämner mycket om lakehouse. Men de listar då här tre stycken trender som de tror kommer vara slående nu under 2023. Och de är ju ganska tekniska trender, till skillnad från den här Bark-analysen som jag handlar om. Runt om då, så här liksom datalagret liksom, vad vi kommer se där inom. Och den första trenden är en gemensam SQL-dialekt. Eller hanterandet av en SQL-dialekt. För SQL är vad de kallar lingua franca. Jag tyckte det var lite fint ord. Men så påpekar man att det finns uppsjö av olika dialekter av SQL. Den är inte exakt samma på alla plattformar. Och det gör ju att användarna måste anpassa sin SQL beroende på vart man utvecklar eller deployar sina skript. Och trendspaningen här är någon form av gemensamt interface mot användaren, att det liksom underliggande system ska ta hand om så att man liksom möts av ett och samma språk när man utvecklar. Jag tolkar inte nödvändigtvis som att språken skulle liksom gå samman, att det skulle bli någon revolution inom liksom dialekten, att alla ska prata samma språk, utan att det är mer hanteringen av de olika dialekterna. Den andra trenden, det är att kunder kommer se sig om efter lakehouse-stackar som bygger på open source. Fler företag kommer att använda alternativ som bygger på open source för att reducera inlåsningseffekter. För att nämna här att i princip varje produkt har ett open source-alternativ. Som de flesta är ursprungna ur hyperscaler som Meta, Netflix, Uber etc. Som då behövt bygga sina egna lösningar för att passa just deras bolag och den takten som de växer. Så att de har väldigt liksom extremt skräddarsydda behov för de här jättebolagen som växer jättesnabbt. Och inom open source lakehouse finns det, som de benämner, alfabetsoppa av projekt att välja från. De talar om filformat, tabellformat, har vi pratat om ett avsnitt. Compute engines, accesskontroller, orkestreringsverktyg. Man kan ju nämna Airflow, är väldigt populärt, som kommer från Airbnb från början. Och under det kommande året är spaningen att industrin kommer att samlas lite grann kring liksom några olika, 3-4 olika stackar av de här sammansatta open source alternativen. Och sen har vi den tredje trenden då. Införandet, alltså när man inför open source så kommer det skifta från en software as a service till att man har mer managed service. Man kommer alltså bryta upp lösningarna lite mer så att man har vissa delar som är mer managed och vissa som är man sköter internt. Så man pratar här om lite om tre plan. Vi har control plane, compute plane och storage plane. Och här ska man då kunna välja och vraka lite mer över vad man själv gör, vad någon annan gör. Och mångt och mycket så är det att man vill ha kontroll över sin egen data och man kanske vill reducera kopior hos tredjepartsleverantörer. Håller vi med om detta? Jag tycker det här var ju spännande. Om vi tittar på de andra trendgrejerna här så har ju de varit mycket mer high flying. Mycket mer specifika trender som herr Steven. Vad heter han? Steven Mi. Vad han kommer med. Mm. Som skriver på TDBI här då. Mm. Det är väldigt mycket mer. Det är nästan farligt att skriva så här. För det blir väldigt enkelt att säga att han har haft fel också. Ja. Sen.
Men vi kan ju säga nu också i sådana fall. Man ja, och sen så beror det också mycket på vilken värld man lever i, så att säga. Ja, precis. Vilket perspektiv har man? Är det liksom, man pratar mycket som lakehouse. Det är väl liksom en av de här trenderna som är. Det är inte så att lakehouse är det enda som finns. Nej. Man får lätt lite den, jag fick den lite i reaktionen, att, liksom att allt handlar om lakehouse. Hur man bygger det. Men å andra sidan så man kanske inte ska se det på annat sätt än att detta är inom lakehouse. Just lakehouse-trenderna och kanske inte generellt sätta lika med tecken med data warehouse. Jag tycker den här SQL-tanken där, den har jag lite svårt att förstå. För det har ju varit så hela tiden att man har haft liksom en ANSI-standard som har jagat. Och sen så har folk hittat på nya begrepp i sina språk. Är det verkligen, om man har haft 40 år där man har byggt liksom med nya och där det liksom har blivit olika dialekter. Vad säger att 2023 blir året då man liksom kan enas? Jag vet inte, för det första, är det så stort problem om man är utvecklare så att säga? Att det finns så många standards eller dialekter? Alltså för du jobbar ju regel i en. Ja. Du byter ju inte varje timme. Alla nej, det brukar man inte försöka. Nej. Men jag tror att han skrev en liten disclaimer också. Eller rekommendation att börja med att välja första systemet integrerar. Kör på den. Ungefär. Ja. Det var det. Ja. Ungefär liksom. Men jag kan nog inte heller, jag håller med, jag kan inte heller se varför skulle detta hända nu. Nej, den är svår. Sen så intressant tankar där kring lakehouse och sådär. För den, det är ju ändå lite. Men däremot kan jag hålla med om den här att liksom framväxten av open source alternativen. För de börjar ju verkligen liksom segla upp nu och bli liksom så här, nästan bättre än en del alternativ. Och också har en, de har så pass stor bas av folk som bidrar till projekten så att det blir som ett, det blir ett väldigt säkert projekt. Och många har, stora bolag har också både liksom beroende till det. Så att det finns på något sätt garantier för att det kommer inte bara dö ut av sig självt. Men det är ju den allt frågan man alltid måste ställa som att välja open source. Det är ju en liten, det är alltid en risk. Att välja det. För du har ju ingen leverantör och kontakt och säga nu är det fel. Utan du är utelämnad. Om man inte har någon leverantör som på något sätt managerar då den här open source-lösningen. På något sätt. Men de har väl inte all makt i världen å andra sidan de heller. För det måste ju liksom, de gör sina ändringar. Och det handlar mer om anpassningar utifrån det som finns. De kan inte ändra produkten på samma sätt. För då måste det gå upp via olika boards och godkänna sig i foundation och sådär. Sen den här tredje trenden, den är ju lite grann, vi har ju pratat mycket om att man ser den här rörelsen till cloud. Det här är lite ett steg tillbaka då, för jag menar att nej, men nu blir det mer managed services, att man liksom ska inte, för mycket är ju att man i molnet, då menar man att man kör de här PaaS-tjänsterna. De är ju inte liksom managed services. För då sätter du ju upp en egen liksom liten server egentligen, antar jag. Visst är det, kan man tolka det så? Ja, men du kan ju fortfarande ha den i molnet. Så att det är inte så att vi kör on-prem automatiskt. Men det är bara att du måste ta hand om allting själv. Ja, precis. Men då blir det ju snarare att du kan köra. Det blir inte att utnyttja molntjänster på samma sätt. Nej, utan det är ju bara att köpa en datacenter. Så då är det ingen skillnad om du bara. Om du inte utnyttjar liksom, för det är ju liksom den hävarmseffekten i molnet är ju PaaS-tjänsterna och SaaS-tjänsterna. Det är när du får liksom allting serverat. Och det här är lite att ta ett steg tillbaka. Som man menar är trenden då 2023. Ja, men liksom lite mer cherry picking på delarna. Så att det är nästan kanske mer microservices än att du har liksom en tjänst som gör allt. Ja. Jag tänkte på det, för man har väl, jag vet att Amazon gav väl ut så att man kan köra S3-tjänsten som en egen tjänst också. Där har man ju den möjligheten att liksom sätta upp så att man verkligen kör. Men det är ju samma då, exakt samma tror jag, så att man kan prata med sitt filarkiv liksom på samma sätt som om man pratar
Amazons egna då PAS-tjänst S3. Mm. Det är väl vettigt. Det är väl smart. Mm. Men ja, det känns lite som det säger emot allting vi har hört hittills liksom, med 20% tillväxt på cloud-tjänsterna och sånt där, cloud warehouse och sånt där. För det här är ju ändå lite grann. Så växer användningen så otroligt mycket mer, så att det här liksom, precis, kommer bara på toppen. Liksom. Ja, så 27% ökad per år på cloud. Mm. Och så är det 100% ökad på totalt. Ja, nej, men det är väl ändå intressant. Vi får väl se. Men det är nog så. Han sitter och har liksom koll på trenderna i just Lakehouse-världen då, kanske. Mm. Kan man säga. Mm. Det är nog en bra. Det är inte generella trender på hela marknaden på något sätt. Ja, nej. Vi får se. Ja. Precis. Vi återkommer nästa års krönika, så får vi erkänna att vi hade fel, eller så bara, precis, kan vi skratta och säga att vi hade helt rätt. Ja, precis. Och det blir intressant här när vi sitter, och jag ser fram emot när vi har samma SQL överallt. Det är kanske att tolka hårt då. Vad är det vi, om man ska reflektera här då, över året som har gått här. Vi är väl uppe i 30 avsnitt ungefär. Mm. Vi pratade här om data mesh-trenden. Den var ju, den var spännande. Vi fick mycket som lyssnade på det avsnittet också. Mm. Och modelleringar också. Ja. Death of data modeling. Den var ännu mer död. Ja. Och där sa vi innan det här avsnittet att vi skulle ta reda på om Chris Henderson har svarat. Men det tror jag inte han har i alla fall. Han har inte lagt ut del 2, va? På den. Nej, man har lagt upp massa annat däremot. Ja. Data contracts och... sådär. Mm. Jag har nog inte sett en uppföljning på data modellingen. Den vill vi gärna se. Ja. Så att vi kan ha den. Det är väl någon, en trendspaning som vi själva. Ja, det bästa som skulle hända är att han kom hit och gästade podden och berättade om sin artikel. Ja, på svenska. Mm. Vill jag. Ja. Ja, Niklas, har du något att tillägga här? Nej, jag har ju följt alla avsnitt här och ni har ju tagit död av mycket saker här under året, får man ju säga. Ja, det tackar vi för. Ja, det var temat blir på nästa år då. Kanske återuppliva någonting. Precis. Nej, jag tror det är som datakvalitet. Mm. Det är en sak som folk gillar och det som vi tycker är roligt. Mm. Och det är död, ond bråd död. Ja. Ja, men får vi fråga oss varje avsnitt under nästa år om det nu finns bara en SQL-dialekt. Ja, det ska vi kolla. Mm. Men jag tycker det är en sak som jag tycker var intressant att följa här under året. Det har ju varit Region Dalarna var det som hade just satt det. Patienterna före GDPR. Just det. Mm. Ja, och det har varit väldigt mycket skriverier om det där. Mm. Ja, där finns det ju lite uppföljning. Den har vi inte riktigt kollat på nu, men Datainspektionen hade ju ett svar där i alla fall. Vi kanske kan ta upp den på nästa avsnitt, för då går vi in lite grann på också de här lite grann kring GDPR-frågor. Mm. Jag ska inte skrämma iväg alla lyssnare. Nej, det kommer precis. Specialavsnitt av GDPR. Ja, nej, det är sant. Det blir ju spännande att se liksom domarna och sådär. Om det blir prejudicerande och sådär. Så man har någonting att förhålla sig till då. Ja, precis. Så nu finns det ju inte mycket sånt att hålla i då. Så att, nu utgår väl många från worst case scenario istället. Ja. Mm. Helt sant. Jaha, har vi någonting mer att tillägga? Eller är det dags att göra sig i ordning för nyår? Jag tror det. Det är kostymen på. Fracken på. Bubblet på kylning. Mm. Glitterhatten. Och så får man hitta på något passande sådär nyårslöfte då. Om att hålla kvalitet på sin data. Mm. Hålla sig till ett SQL. Mm. Och jobba för den här datakulturen. Datakulturen. Mm. Det tycker jag. Det är väl en bra. Där har vi. Mm. Det är det vi ska hoppas på. Mm. Tack så mycket för 2022. Tack så jättemycket. Tusen tack.
Vi ses 2023. Så önskar vi er alla ett riktigt gott nytt år. Gott nytt år. Gott nytt år. Tjoho! Hej då! Spelar alls ingen roll. Drick frisk.